Barocken kom från hoven i Italien och i Paris blev den en pompös och praktfull stil, allt för att förhärliga det kungliga enväldet. Och Frankrike var ledande, politiskt, ekonomiskt och kulturellt. Varianter av barocken kom från andra länder i Europa. Och sällan har en stil fångat tidsandan så som barocken. Tidens osäkerhet, rädsla och fascination för det främmande och livets förgänglighet uttrycktes i barocken. Man använde rörelse, kontraster, det kolossala, det förvridna och det överraskande. Men man uttryckte sig också naturnära och realistiskt. Går vi så långt tillbaka i tiden så vet jag inte om vi har någonting som är så gammalt. En sak har vi. Vadå? En liten flaska. Ja, det har vi. Ska jag hämta den? Jag hämtar ju 3 stycken. Oj. Och det är den här du menar. Den här. Att man använde den kanske i slutet på 1600-talet. Vem var kung då? Karl XI, ja. Är det något annat som du har fastnat för i barocken? Fina skåp. Ja, ganska mastodontskåp kanske lite. Ja, precis. Ljusstakar. Ja, just det. De kan vara. Ser man rätt ofta. Stolar, vissa stolar kan vara väldigt fina tycker jag. Men då kan jag tycka om senbarock, alltså när det ska gå över i rokoko. Inte för klumpigt om jag säger så. Ja, vi får se vad det här blir. Är det mycket motljus, tror du, när vi sitter här? I vårt lilla kök. Så nu blir det bättre. Vi skulle ha ett litet glas också. Tack så mycket, Ulf. Tack så mycket. Skoklosters slott har en alldeles speciell plats i mitt hjärta. Dels minns jag när Ove Hidemark berättade om restaureringen av slottet. Och så var jag med och arrangerade en konsert 1976. Det var precis 300 år sedan hantverkarna plötsligt lämnade sitt arbete 1676 när Carl Gustaf Wrangel hade dött. Och jag kan fortfarande höra musiken i den stora ofullbordade salen högst uppe i slottet. När vi kliver in i Skoklosters slott kliver vi rakt in i historien och rakt in i barocken. Här kan vi beundra barockens maktspråk och pompa, men samtidigt uppleva det vardagliga och nötta. Barockens prakt nådde ju bara ett fåtal. Det finns många gårdar och torp på Skoklosterhalvön, men inga kvar från 1600-talet. Här är ett som finns kvar med kungligt påbrå. Bondehemmen och torpen har ju sett likadana ut från medeltiden och långt in på 1800-talet. Ofta användes bara storstugan, det enda rum som från början hade en eldstad. Och stugan hade väggfasta bänkar,
Lösa möbler kom väldigt sent. Barockmöbler som vi råkar på idag är sällan från 1600-talet. Istället är de från slutet av 1800-talet och nybarocken. I slutet på 1800-talet återupplivade man ju de gamla stilarna. Med maskiner och industritillverkning kunde man ta ut svängarna ordentligt. Det var nu på 1600-talet som adeln ville att deras herrgårdar skulle se ut som det nya riddarhuset i Stockholm, ett barockpalats i rött tegel. Men tegel var dyrt så man använde rödfärg istället. Och sen tog prästgårdar och bondgårdar efter och efter 200 år kom varenda grå liten stuga att skifta från grått till rött. Du kan läsa mer i min bok Alla tiders stil, också på vår hemsida.